Har du den på? Ja. Ja, jag läste mycket som tonåring. Väldigt mycket. Och var intresserad av litteratur. Och bestämde mig för att försöka bli författare. Så jag köpte en skrivmaskin på avbetalning. 25 kronor i månaden. Det var som att få en försörjningsplikt nästan. Sen hade jag med mig överallt när jag var till sjöss och allt. Och satt och skrev. Och blev refuserad många år. Var romaner och noveller då? Ja, det var det. Och de är brända. Jaha, när jag sitter i här, vet du, då är det. Det borde vara nostalgi, va? För det här sprang man då som barn i huset. Jag hade eget tjänsterum här ibland. Jag har suttit här och en hel, ja, inte en hel sommar, men en hel månad en sommar för att skriva inre monologer till en film som vi gjorde till sjöss. Har du sett, va? Det är sån där, vad heter det? Moské. Den skulle spelas in samtidigt som vi var till sjöss, va? Mm. Lennart Hjulström och Göran Stangerts och Ingvar Hedvall. Ja. Såg den förra veckan. Menar du det? Och Ingvar där som maskinisten, han ser ut lite som Marlon Brando och Göran Stangerts är jätteung. På däck, där får man jobba, vet du. Ja. Och så åker ni åker till Panamakanalen på riktigt? Ja, visst. Jo, ja. Idag passerade vi Panamakanalen. Den berömda Panamakanalen. Jag ska dra hela historien. Ja, ja. Har ni tid till det? Ja, ja, absolut. För det här är så galet så det kan ni aldrig ha med, va? Jag fick ett pris på 40 000 kronor. Mycket tack vare Bo Widberg, för han satt i juryn för en pjäs som heter Exercis. 1969-70. Och då ringer en journalist från Expressen till mig och frågar vad ska du göra med de pengarna? Och du vet, att få 40 000 på den tiden, det var att då skulle jag få 30-40 tiggare på mig med en gång, va? Så jag sa att de pengarna ska användas till, och så hittade jag på. Jag ska försöka skriva en film om sjön. Jag har ju varit till sjöss. Sen så samlade vi ihop oss då, så skrev jag början på ett manus. Och så fick vi tag i en salénbåt som skulle ligga i Varna, Bulgarien. Så vi flög dit ner, hela gänget då. Sen fick vi vänta där, vi hör inte hit, på ett hotell. Vi led hotelldöden så innan båtjäveln kom, för den satt fast i Rumänien. Nu förstår ett helt filmgäng som bor på hotell. Och med den billiga spriten som var där, alltså. Skål i alla fall. Skål du. Men hur som helst så filmar vi sen ombord. Och jag ska skriva manus. Dag för dag. Och ja. Det kan du tänka dig, det är ett gäng ombord, att det blir en del konflikter och så vidare. Fan, är det? Ja, och så hamnar vi i Guayaquil, en av världens farligaste hamnstäder på den tiden. Du, vi är i Guayaquil den 24. Vi var tvungna att svetsa igen alla dörrar. Och bara en fick vara öppen, va? Och fick bevaka allting oerhört noga. Sen var vi i land och filmade på en bordell. Jag vet, sista scenen är tagen. Ja. Det är helt grym, den där scenen. Ja. Det är liksom äkta så att... Ja, det är ju det. Vi tog kameran in. Och sa de att ni kommer inte ha en grej kvar. Men vi, inte en grej förlorar vi faktiskt. Och vi överlevde allihop och kom hem. Vilket är ditt trick för att få dialog att bli så naturlig, så verklig? Jag försöker lyssna till hur de här säger. Vi svenskar i alla fall, vi söker oss ju fram, va? Mm. När vi talar med varandra och undviker känsliga ämnen. Men om någon berättar för mycket om sitt liv så blir den andra oerhört generad. Det är såna här saker som jag har upplevt. Det finns en gräns där mellan det så kallat skitnaturliga som består av vadåra, vad säger du, typ alltså, som nu säger
det suger och det är cool och det, ja. Försöker man använda det blir det klisché språk. För även när man lyssnar på sådana ungdomar så finns det någon sorts meddelande. Men ska man bara återge som det som de säger och sen ska en skådespelare göra det, då låter det för jävligt alltså. När du har gjort första omgången här hem till byn, och hur kommer det sig att det blir fler omgångar? Ja, det var att Gunnar Holm kom och sa att det var publiken ville veta mer. Och dessutom så fungerade det så att när jag såg det här så såg jag också vad jag hade missat och att det fanns mycket mer att berätta om själva. Ursprunget är ju jordbruksreformen som skedde på den tiden, att man skulle slå ihop alla små jordbruk till stora jordbruk, att varje by skulle en enda bonde överta i stort sett all mark och all skog, och de andra småbönderna fick då flytta och så skulle deras hem bli sommarstugor. Det var den stora nationalekonomernas plan. Så du menar att jag är lurad då? Jag tackar fan för att du är lurad. Ja, vad kan jag göra nu då? Ja, men sen blir jag så intresserad av de här människorna också. Alla möjliga konflikter som kan vara mellan dem. Vem är Lars-Erik? Hur skapas personen Lars-Erik? Ja, av mig själv. Jag har många sidor av mig själv. Okay. Människor jag har träffat. Min bror som var sjuk vissa perioder. Men det finns inget porträtt av någon människa jag känner. Utan okay. Det är vad jag samlar. En överkänslig kille som... Han är väldigt gripande. Ja. Var ska du ta vägen? Shut up. Det är en bra roll, och jag vet att Lars Gren sa till Ulf att du har den bästa rollen, din jävel. Det kände ju Lars. För hans roll är ju inte så tacksam. Ja, han är sluten, lite blyg, tystlåten, men som har vet precis hur han vill ha sitt liv. Men han meddelar ingenting. Det är en sluten kille. Men han gör det ju enormt bra, Lars Gren, så det är inte... Men han måste ju vara otroligt mycket av dig själv i den rollen. Ja. Vem är då Willy Strid? Affärsman helt enkelt, som bara tänker i affär. Det är ju ingen större affärsman, men jag har många sådana här skolkamrater som börjar göra affärer som har lyckats enormt bra. Och jag känner då... Jag träffar dem att de har den här driven, att alltid göra affärer, alltid tjäna på det, ge ut så lite som möjligt. Och jag vet inte om de blir lyckliga eller hur det blir, men det ger dem en tillfredsställelse i alla fall. Och så drabbas av det här slaganfallet då. Och sen, när jag skulle skriva fortsättningen... Jag vill inte. Nu går vi in. De ska få reda på att du lever. Jag vill inte säga. Ja, men nu gör vi som jag säger, förstår du. Jag hade ju byggt det hela på hur han skulle ändra karaktär i och med att han råkade ut för det här. Och hur han genom terapi och så vidare skulle återkomma till livet. Men som en delvis, inte helt och hållet, men delvis annan människa. Det var vad det byggde på. Aj, vad ont gör du med att du inte fick göra det? Ja. Då skedde ju den här hemska tragedin. Det var hemskt. Jag ville bara lägga av allt då. När jag hörde det här.